Vad heter du? Jag heter Rosmarie. Och var kommer du ifrån? Oxie i Malmö. Så du har åkt långt för att komma hit? Ja, det är cirka 26 mil. Men du bor på campingen alltså? Ja, vi bor på campingen 14 dagar per år. Så det är någonting ni gör varje sommar? Ja, detta är fjärde sommaren vi gör då. Hur kan det komma sig att ni lägger 2 veckor i Ullared varje sommar? Jo, det är så att jag handlar för ett helt år. Både hygien, kläder till 4-5 familjemedlemmar kvar hemma. Och städ, jag handlar allt, stort sett allt. Så det enda vi handlar under året sen, det är bara mat hemma. Det är aldrig någonting du behöver handla mer? Nej, jag handlar så pass mycket. I fjol hade jag 3 bilar hem för att komma hem med alla varorna. Har du ett extra rum hemma i huset för alla de här sakerna? Jag har både källare och vindförråd. Annars hade det inte gått. Så vad är det du ska handla idag? Nu tänkte jag att jag skulle gå in och titta på lite presentartiklar. För jag har legat här nu sedan i lördags. Så jag har handlat redan rätt mycket. Jag har kört hem ett läs. Hur lägger du upp shoppingen när du är här i 2 veckor? Vi kör ju upp i de kläderna vi bara står. Och då är det först, då är det mat och så är det kläder. Så vi klarar oss ett par dagar framåt. Sen blir det lite kläder vardag. Så mina andra 2 barn har varit inne nu i morse. Och handlat. Så det är en stor kundvagn som står där inne och väntar på mig med fullt med kläder. Som jag ser in och löser ut. Så du köper olika saker varje dag när du är här, eller går in varje dag och ser lite grann vad du hittar? Ja, alltså det är ju alltid någon bestämda grej, ja. Och sen är det alltid, ja, jag kommer inte roligt att köpa det. För det är ju julklappar och födelsedagspresenter och allting handlar också ju. Så hur många dagar har ni kvar här nu? Vi ska ligga till den 9 juni. Är det någonting som ni inte har hittat i år som ni hade hoppats hitta? Ja, det enda är det att jag jagar småramar, de har inte fått in nu. Men annars har jag fått det jag vill ha än så länge. Ja, bra. Vad är det allra bästa med Ullared då? Billigt och bra och jätteroligt att vara här uppe. Trevlig personal. Mycket bra, vad ska man säga, inte lägervakt eller han. Chefen är på campingen och helt underbar, Kent. Så att jag trivs här uppe. Vad gör ni när ni inte är och handlar då? Vi lever stort sett på varuhuset. De stänger ju 8. Ja, då är det lite minigolf och stranden. Jag vet nu, vi har haft kanonväder i år, än så länge. Så det har blivit stranden lite grann nu efter 8. Jättebra, tack så mycket. Lycka till. Tack, hej.